God morgon allihopa! God morgon! Klockan är väldigt tidigt nu. Ja. Och vi håller på att göra oss redo lite grann. Mm. Eller du håller ju på att sminka dig. Jag har inte börjat. Nej. Men... Nej. Och Neo, han håller på att göra sig redo. Nej, men vi har faktiskt Sveriges Radio som är på väg hem till oss. Jag har varit med många gånger på radio och sånt, men jag har aldrig varit med att de kommer hem till henne och ska liksom livesända härifrån. Nej, de vill ju ha det lite så här... Vad heter det? Autentiskt. Ja. I sin radiokanal. Så de vill att så här, hundarna ska vara hemma. Bebis ska vara hemma. Och jag känner bara, jag tror inte ni vet vad ni ger er in på. Liksom. De bara, hundarna ska vara hemma. Och vi bara, men... De skäller ju ut allt och alla. Liksom. Man kan ju inte garantera att de inte slutar heller. Nej. Så att vi får se hur det här går. Men det ska bli kul i alla fall. Jag har ju aldrig varit med på radio. Nej. Så att, det ska bli väldigt roligt. Din röst... På radio, det är det här vi har snackat om. Nej. Nu är det dags för dig att briljera, hjärtat. Fånga in Sverige med din röst. Jag kommer vara tyst, jag kommer vara, vänd du får svar. De kommer i alla fall om ungefär typ en kvart. Ja, jävlar. Du, jag måste sätta fart. Jag sminkar mig lite. Gör så. En liten update om Neos sömn då. De senaste två nätterna, då har jag nattat honom. Jag har tagit över, jag bara, Caroline. Jag har inte sagt så, jag sa faktiskt hjärtat. Jag har inte lagt honom i spjälsängen eller vad det heter, hans lilla säng. Han har fått sova i vår säng, eller när man ska natta honom. Men då har jag bara varit bredvid honom och jag har kört babblarnas fan, jag säger alltid fel. Babblarnas vaggvisa. Babblarnas vaggvisa för i helvete. Ja, jag har satt på den på loop. Och jag kan typ nu nästan låten för att jag har försökt tänka på de här orden och sjunger. Hur som helst. Jag har kört den. Han har gråtit, men det är fake gråt. För jag ser vad han håller på med. Han gör så här. Och sen ibland håller han ut lite extra länge. För att det liksom så här. Nu menar jag på riktigt. Men I see what you're doing. Och sen till slut. Så alltså han somnar inte. Han fattar att han är chill. För jag håller ju på honom. Jag klappar honom på huvudet och sånt. Och så ligger han så här och blundar. Med sina händer uppe. Och så kollar han på mig sen. Han kollar att jag är där. Och sen så ser han mig. Okej, okay, I'm safe. Och så gör han så några gånger. Och sen somnar han. Så han har gjort så två gånger nu, två nätter. Så jag tänker att vi kommer fortsätta så här. För det känns som att det är på väg i rätt riktning. Det känns väldigt, väldigt, väldigt bra faktiskt. Du gör det jättebra, hjärtat. Jag är verkligen mega imponerad. För det är ju jag som bara kommer och förstör nästan hela tiden. Och bara... Vill du att jag tar över? Vill du att jag ammar? När han är lite ledsen. Ja, men jag tror alltså man ska inte stressa sig upp. Alltså, nej, barn känner så jävla mycket vad man känner själv. Ja, nej, du gör det jättebra. Så bara alltså... behålla ett lugn. Ja. Nu tar jag hand om nattningen. Tills det sitter. Ja. Tänkte vi. Ja, nej, alltså jag är verkligen mega imponerad. Jag tycker att du är grym. Jag går, lite... Caroline, bara, fan, jag tycker det är så här... Det är lite upptändande, eller vad fan sa du? Jag sa att det var lite sexigt. Ja, det är lite sexigt. Såhär. När jag kommer ut, jag bara... Ja. När man kommer ut som en champ, man bara... Man vet att man har blivit morsa också. När man bara, du lyckades så här. Mm. Hade idag varit Ben Mitkus för 5 år sedan. Ja. Då hade jag prankat sönder de här radiomänniskorna som kommer. Nej. Jo. Men... Jag hade typ så här tagit en sån här bajsspraylukt och lagt i hela hemmet. Alltså de tror att vi typ så här... Alltså fan, jag gjorde ett sånt prank. Ni kan kolla på den. Jag kan länka den i beskrivningen. Ja. Den är helt flippad. Det var random människor. Alltså, de trodde att jag var typ alltså, så här psykopat. Vad gjorde du då, hjärtat? Nej, jag typ låtsades att jag hade bajsat på mig i min säng hemma. Så jag bad dem gå ner till mitt rum innan så här, för att jag skulle hämta lite grejer. Och så gick de ner till mitt rum och de vågade inte ens gå in för det luktade bajs i hela lägenheten. Ja just det, du, när du skulle ha en intervju typ eller någonting. Nej, de skulle lämna av lite grejer. Ja just det var bud typ eller någonting. Ja, gud har visat mig den förresten. Sånt där får ni att göra i framtiden. Nej, alltså det är det jag är så rädd för. Att han ska se allting du har gjort, alla dina pranks och tycka att så här, men pappa har ju gjort det, vad kul, då kan jag också göra det. Och jag misstänker att du kommer ju inte bli den drabbade utan det kommer ju vara jag. Vi kommer ju pranka dig tillsammans. Ja, precis. Där. Men det ska vara good, alltså vi ska inte göra dig harm. Liksom, alltså vi ska inte klippa ditt hår eller sånt där. Sånt där är liksom, det är noob pranks. Men han kanske liksom tycker att det är en rolig och bra idé. Nej, och då säger jag till honom att det faktiskt inte är en bra idé. Ja. Man får ju ha lite hyfs. Ja, tur man har löst hår så råkar han klippa
alldeles för långt ner så är det bara löshåret ändå. Så att... Vill du ha en kaffe kanske eller något? Jag dricker inte kaffe. Vem är det? Jag ska bara hälsa på en liten stund. Oj, vilken skjorta. Alldeles strax här ska vi bli intervjuade på svensk radio. Kolla vilken setup hon har med sig. Wow! Den här live sänder liksom till svensk radio. Det är lite hundterapi på som pågår här. Hon gör sitt bästa för att hundarna ska bli lugna och inte skälla. Nu går vi live. Nu går vi live. Ja, vi har gått in i köket och tagit med oss lilla Neo som är bebisen här i familjen. Och jag tror att Ben, att du filmar också. Är det så? Ja, men det stämmer. Du har ju filmat här i 90 dagar. Mm. Mest i er lägenhet. Hur har det varit? Roligt, men utmanande också. Mm. Men jävlar, det har varit roligt nu efterhand. Mm. Alltså jätteroligt. Han blir ju 5 månader nu på torsdag. Och vi har ju filmat 3 månader av de 5 månaderna. Så att han var ju inte stor när vi började heller. Så att det är väldigt kul. Idag får vi ihop så mycket pengar som möjligt. Och du kanske visste till och med hur mycket du ville ha ihop. Vänta, det är sjukt. Vi står och pratar med Sveriges Radio hemma hos oss. Örebro. Mm. Yes. Det känns jättehäftigt. Jag har en sån här ryggsäck med det. Hur mycket pengar, eller vad sa du? Man måste sikta lite högt ibland för att komma någon vart, tänkte jag. Även om man inte hade nått 600 000 så hade man nått mer än vad man kanske hade gjort ifall vi hade satt det som 100 000. Jag fattar faktiskt inte vad som hände och hur det gick till. Men det gick, och det gick över förväntan. Så. Är hösten en bra tidpunkt liksom? Hösten är ju väldigt vacker. Nej, men du tänker på annonsintäkter och sånt. Jag provar den här ryggen nu. Oj, oj, oj. I feel like a professional. Och jag hör liksom här inne hela programmet. Nej, så jag fick prova den här nu för att jag frågade hur mycket den väger. Den väger inte så mycket. Jag kände liksom att jag hade varit orolig att gå ute med den. För att tänk om man halkar. Det är ganska dyr utrustning det. Men nu har jag fått prova att vara reporter offline. Då har vi gjort radio. Ja. Man vet att det går bra när inte man går till radion. Radion kommer till en. Vi har aldrig varit med att radion kommer hem till en. Nej. Livesänder liksom från en ryggsäck. Men det är 2024. Ja. Man får inte glömma det. Nej. Nu är radio överallt. Jätteroligt. Jag hade ju dock velat åkt till studion personligen. Ja. Jag har ju aldrig varit i en radiostudio. Och när jag var liten då hade ju jag som dröm att bli radiopratare bland annat. Men vi pratade jättebra. Det gjorde du. Jag tyckte så här, jag bara mitt i intervjun, jag bara så här. Hon frågade så här, hur mycket tjänar du eller någonting? Jag bara, hej, vi står och pratar här hemma hos oss. Jag bara, glömde frågan helt. Jag var så fascinerad. Jag bara, fan, Sveriges Radio står här. Jätteroligt. Alla medier och allting har ju varit sålda på den här storyn. Att vi har dragit in 1,2 miljoner innan skatt. Och det är det alla vill trycka på hela tiden. Det är inte så att jag visste så, oj, vi kommer dra in 1,2 miljoner innan skatt. Nej, jag visste inte. Nej. Och det ska ju typ inte gå heller. Nej, förstår du? Och då tror nästan gammel media att så här, oj, alla influencers drar in så här mycket. Men det behöver inte vara så. Nej. Så mycket som vi har haft på våra videos. Ja. Det är liksom folk som har 300 000 visningar på sina klipp som får in liksom den pengen vi har fått in på... Alltså förstår du, så mycket stark support har det varit. Så att det är så svårt att säga så här, ja, men det går bra för alla influencers och sånt. Så här, för det behöver inte, det blir en skev bild att man målar upp, för jag försöker inte göra det. Men det blir nästan som att gammal media tror nu att alla influencers drar in miljonbelopp liksom. Ja, precis. Men det, så är det ju inte. Nej, verkligen inte. Men det var kul. Ja. Lite komiskt dock att så här,
Hon var hundrädd, så vi hade ju hundar som bara skällde sönder i sovrummet. Jag sa ju det också i torsdags, att vi har hundar och de skäller mycket. De är inte stora, det är 20 år. Och hon var så här, ja men det är inga problem. Det är, jag informerar henne om att de kan skälla lite här, det är inga fara. Mm. Så kommer hon och så är hon hundrädd. Nej men... Hon bara, jag är hundrädd så här. Åh, och vi bara, shit, vad fan ska vi göra? Ska vi så här låta hundarna hälsa? För de är ju jättesmå, men en som är hundrädd bryr sig inte om det. Nej, för Charlie är ju väldigt på. Han ska ju sätta ett statement. Och det som är problemet när folk är hundrädda är ju att han kommer inte sluta. För han känner av att, oj, den här personen, den kan jag sätta mig på. Den är rädd också. Ja. Ska vi gå in och lyssna nu på vårt avsnitt? Vad de sa om oss? För vi hörde ju inte, hon hade ju hörlurar på sig. Så pratade hon och hon bara... Ja, och sen så var det ju den här. Ja. Ja, och sen så var det... Det är läskigt när man inte vet heller vad som försiggår. Vad säger de där i studien om oss? Ja, man hade ju velat höra själv. Ska vi lyssna? Också. För man kan ju spåra tillbaka. Ja, vi kan lyssna. Det var en person som kommenterade någonting. För att det made sense. Och jag älskar när saker make sense. Okay. Det är japanskt sätt. Och vi älskar ju japanskt sätt. Yasuragi och allt det där och sushi. Japan är fan gotat. Tokyo. Från Casa de Papel. Casa de Papel. Japan, det är aura. Det finns en grej i Japan som kallas för easy. I-E-A-S-Y. Detta är ett japanskt sätt som får bebis lära sig sova själv. E står för eat. A står för aktivitet. S slår för sleep. Står för sleep. Jag inte prata. I, your time. Det vill säga man kan göra vad man vill. Min son är 7 månader nu. Jag har använt den metoden sedan han var 6 veckor. Sedan dess har han alltid sovit mellan 14-15 timmar per dygn. Så till exempel nu äter han. Efter att han har käkat. Då kanske man gör en aktivitet. Vi sätter han i den här, du vet, när han kan stå upp eller han kan rulla. Efter det så kommer S-et. Sleep. Och sen så kan man göra vad man vill. Förstår du? Så att det är en liten loop man kör. Och det är tydligen väldigt enkelt att hålla koll på då. Det är ju nästan lite så vi jobbar, fast det har varit undermedvetet att inte tänkt på det. Så jag tror inte det blir så stor omställning för honom heller. Nej, men den här gången det skiljer sig, det är ju typ på kvällen. När vi matar honom tillsammans nästan. Ja, men det är bra. Känns, ja, jag... det känns som att det skulle kunna vara hållbart för oss ändå. Vi ska prova nu. Japanskt tema här hemma. Yes. Ska jag göra japansk mat till dig ikväll? Ja. Ja. Vill du ha det? Det kan du få göra. Okej, jag ska tänka lite. Jag vill ha en halloumi-boll. Men då kommer jag gå in sen och kolla lite Michelin-grejer. Ja, jag gör det. Om det är okej för dig. Mm. Absolut. För att idag är det japanskt tema. Så imorgon fyller Lilleman 5 år. Och vi har vår sån här månadsbesök nu hos BVC. Ja. 5 månader. Lilla killen. Inpackad som en liten. Inte så jätteliten längre. Kommer du ihåg hans senaste stats? 63 centimeter lång. 8,60 eller något. Eller? Jag tror det. Jag blir osäker. 8,2. 8,2? Ja. Okej. Vet du vad jag vill göra idag? Nej. För första gången. Nu, så här, nu börjar man bli gammal här, känner jag. Det kommer så här grejer hela tiden. Så bara, okej, Ben, you're growing. Nej, men faktiskt, jag har tänkt på det här ett tag nu. Jag vill köpa min allra första planta. Ja. Ja, jag vill åka till plantagen och köpa en blom, alltså en kruka till oss. Ja. För jag har tänkt så här, i sovrummet, vi har ju inget fönster vi kan öppna. Och vi är 3 pers som andas där. Så vi får ju massa sån här... oxygen eller koldioxid eller fan det heter när man andas ut någonting. Koldioxid, va? 1 eller 2 plantor som står där som jag tar hand om. För du kan ju inte ta hand om plantor. Dina dör ju bara. Så, ja, jag kan faktiskt inte säga emot. Så jag tar hand om dem. Ja. Och bara få en sån här skön luft där. Ja. Och det finns ju olika plantor som har olika typer av energi typ. Det finns money plant och såna här grejer. Så man har en planta hemma så tjänar man massa pengar plötsligt. Ja, nice. Ja. Vi har ju 2 stycken blommor inne i sovrummet. Men de är ju som du sa döda. Dead. Så att vi behöver slänga RIP. Ut dem. RIP. De behöver slängas ut. Och vi har ju 2 krukor redan. Så att du behöver ju bara köpa själva. Man behöver inga krukor liksom. Nej, det har vi. Och jag blir jätteglad för jag älskar ju att köpa blommor. Ja, när du kom igår och bara...
jag vill köpa blommor. Jag bara, ja, snälla. Alltså, för det är ganska dyrt att köpa blommor. Ja. Det är tråkigt när jag inte tar hand om dem. Nej. Alltså, för det blir, det är onödigt helt enkelt. Att... Det finns en grej jag vill ha väldigt länge. Och jag pratade med mamma om det. Ja. Och hon avrådde mig starkt att köpa det. En kaktus? En kaktus. Ja. För hon bara, dens energi är typ så här, det är ingen bra energi på kaktus. Sen är jag har ingen aning, jag har ingen erfarenhet riktigt så. Jag har alltid tänkt en sån här stor kaktus som finns typ i öknen. Aha. Inte en sån här mini. Men jag förstår inte varför det skulle vara dålig energi från en kaktus. Det är ju en survivor, den behöver inte så mycket vatten. Ja, men mamma tänker lite så att den har taggar på sig och sånt. Och då skulle ju rosor också vara kaffeenergi liksom. Ja, och då undrar jag om det är det någonting hon känner själv att så här, hon tycker att det är dålig energi. Eller är det att hon har liksom... Att det står det om blomman. Ja, I don't know. Nej. Men oavsett nu när vi har bebis kanske inte vi ska ha en kaktus. Nej. Han nej, bara, åh, vad är det här? Ja, bara... du har jätterätt. För jag tänkte annars att det hade kunnat varit kul att ha en kaktus i och med att du brukar kallas för kaktus. Ben kaktus, ja. Ben kaktus. I framtiden kanske? Ja. Hur ser det ut med tiden? Det är 5 minuter kvar. Fem minuter? 4-5 minuter. Ja, men gud. När vi brukar vara här så är det alltid typ kanske 1 minut kvar. Ja. Så vi är fan ute i god tid då. Det är fortfarande sent, men det är tidigare än vad vi brukar i alla fall. Ja. Det har du rätt i. Oj, vart är vi nu? Va? Vart är vi nu? Är det hos BVC? Don't cry, it's no man, not in front of me. Get your tears if you can't catch me, darling. If you can't catch me, darling. Don't cry, it's no man. Don't leave me this way. A bottle of water can't hold me close, baby. Är vi klara nu? Ja, nu är vi klara. Ska vi gå hem igen? När jag kom in igår, det bara bam! Då hade han greppat håret liksom på dig. Ja. På båda också, med båda händerna. Han hade järngrepp och han vägrade att sätta sig ner också så att han var stabil. För han stod ju upp, så han står typ och skrattar och håller i mitt hår och drar. Och jag bara... Bam! Ja, han vägrade. För det tog ett tag innan jag ropade på det också, för jag tänkte att till slut släpper han. Men sen började han bara dra mer och tyckte typ att det var roligt. Så att... Så... Hello, hot mama. Hello, hot daddy. Wow. Oj. Åh nej. Nej. Åh, de var blå. Shit, vilket väder ute. Det är jätteskönt. Jag tänker, ska vi dra till IKEA idag och köpa en sån här så att han kan sitta och käka med oss? Ja, och ny säng. En ny säng också? Ja, men vi pratar ju. Ja. Oj, vi shoppar lite idag. Ja, men jag tror vi behöver göra det, för han börjar ju faktiskt växa ur sin säng. Vi konstaterade ju att den kanske är lite för hård för honom. Ja. Och jag vill ju att vi hittar någonting där han sover bra och skönt. Nej, men för när han sover i vår säng, som han har gjort nu på sistone, då lägger han sig bara och så däckar han sen. Ja. Nu drar jag lite snabbt, han däckar ju inte direkt. Nej. Men i sin säng, då ligger han liksom så här. Han håller på så. Och samma sak när vi ser babymonitorn så håller han på så. Vi tror inte han ligger så skönt där. Nej, men jag tror den är lite hård alltså. Man kan ju säkert köpa en ny madrass, men han börjar ju ändå bli så pass stor. Ja. Så det känns ovärt att göra det också. Då är det bättre att köpa en ny säng. Ja, men exakt. Så det tycker jag vi gör idag. Hur gick samtalet då? Gick det bra? Nej, men jag hade helt glömt bort. Hon bara, nu ska vi ha psykologsamtal typ, eller vad det är. Så du vet, föräldrarsamtal. Ja. Och jag bara, just, jag hade glömt det. Ja. Så jag satt ju nu efteråt, ni fick ju gå ut, så satt jag och snackade med henne. Ja. Gick jättebra ju. Ja, var det bra frågor? Och... Ja, men bra frågor. Ja. Men samtidigt så är det ju det här, är det någonting du upplever jobbigt? Alltså verkligen som du tycker är jobbigt? Och hur känner du dig i papparollen? Och allt, och jag har ju det här med att jag har inte haft en pappa närvarande i mitt liv. Så min erfarenhet är att jag vill vara pappan jag aldrig fick. Ja, precis. Men samtidigt har jag haft andra människor i mitt liv som har varit som en pappa. Vissa har haft bra kvaliteter som jag tycker, vissa har haft sämre. Ja. Mamma hade en kille när jag var liten som slog mig. Jag vill inte vara den, förstår du? Ja, precis. Så att man har ju olika typer av erfarenheter. Och jag känner mig ganska säker på vem jag är som pappa. Ja. Förstår du? Ja. Och sen det här med sömn till exempel och allt. Det så här, jag bara, men jag fattar ju, det är en period, man sover lite mindre. Mm. Det är väldigt så här, enkelt att acceptera läget.
och ja, du ändå går framåt. Ja. Så att det var väldigt roligt samtal. Men visst är det ganska nice att prata med någon annan också. Ja. Så här, som frågar om vårt liv hemma. Vi pratar ju med varandra hela tiden. Men att prata med någon som ändå är nära så här och frågar frågor hur man mår och hur det går och sånt där. Ja. Jag tycker det är jättebra. Det är bara jag tror att när man pratar med mig, jag vill ju inte få det framstå som att så här. Men det är så. Jag tycker det är roligt och jag ser fram emot ända sedan han föddes. Mm. Förstår du? Ja. Det är verkligen roligt. Att jag bara vaknar med ett leende och bara, fan vad nice. Ja. När jag ser honom och när jag ser dig. Det är inte så jobbigt som vissa föräldrar har beskrivit det. Ja. Och det kanske är för att man är väldigt mycket hemma också. Och är delaktig i allt. Förstår du? Absolut. Det är väl det privilegiet man har som YouTuber. Och sen är ju du har ju ett väldigt bra mindset generellt sett. Jag beundrar ju det med dig. Jag tycker du är helt fantastisk på den fronten. För ibland kan jag också känna så här, men gud, tycker du aldrig att det är jobbigt? Alltså tycker du, blir du aldrig att du känner att det så här, tålamodet rinner över? Eller att du känner att idag, jag vill inte gå upp i natt? Eller liksom, aldrig har du sagt att du inte vill eller ska. Utan du gör det alltid, du gör det med ett leende på läpparna. Och du är så här, du accepterar läget när det är tufft också. Alltså det är så här, ditt mindset är helt fantastiskt. Och jag förstår ju då från en utomstående, när du sitter och bara, det är bra, jag tycker det är jättekul, allt är bra. Det. Och de bara, är det inte någonting du tycker? Nej. Och du bara, nej. Nej, men det har varit lite den här frågeställningen sen. Jag bara så här, shit. Nu blir det lite så här red flag för att det är lite too good to be true för henne. Exakt. Bara, han döljer någonting. Ja, exakt. Jag gör inte det. Nej. Oh. Men för så där kan ju till och med jag tänker ibland när med dig att det är så här, men är det inget du tycker är jobbigt? Eller finns det ingenting? Någonting tycker du väl är jobbigt? Och du är så här, nej. Liksom. Nej, men det är som jag sa till henne. För hon bara, men har du ingen utmaning? Så här, jag gav mig själv tid, tänkte lite. Ja. Och jag bara, nej. Nej, men jag sa att så här, en utmaning är ju, låt oss säga att man försöker med någonting. Ja. Och det går alldeles för lång tid. Och man kommer verkligen inte fram. Nej. Då kanske jag skulle tycka det är jobbigt. Men det känns som att man utvecklas överallt. Ja. Man kanske fastnar lite, men man kommer vidare hela tiden. Ja. Så då blir det inte att jag tycker det är jobbigt. När det kommer en sån utmaning tycker jag det är roligt. Ja. Men det är jobbigare när man kanske inte kommer någon vart. Ja, det är väl typ det mitt svar var. Det är ju ett bra svar. Ja. Det är ett ärligt och bra svar. Jag tycker det är svinbra att de har ett samtal med papporna också. Jag tycker det är jättebra. Ja, han har samlat. Ja. Shit, det blir lite shopping idag. Vi drar nu till Ikea tänkte vi och köpa en ny säng till lilla man. Ja. Ska köpa en sån här bebisstol också, eller köks, alltså, så att han kan umgås med oss på köket. Hittar det barnstol? Kanske heter matstol? Matstol, barn och matstol. Ja. Ja, det blir det. Så kanske det heter. Vi tänkte ju, istället för att åka runt massa överallt, så jag tror Ikea har det mesta. De kanske till och med har plantorna där också. Ja, men är det några specifika blommor du vill ha? Vet du vilka, så här, den här alltså, sorten vill jag ha? Jag vill ha några blommor som jag bara, du vet, när jag kollar på det så bara, wow, vilken fucking blomma. Okej. Okay. Mm. Det ska kännas som en connection, for real, du vet. Okej, okay. Ja. Men då kanske vi behöver ta oss till plantagen. Ja, för då får vi kanske göra det. Jag hade ju behövt åka förbi Elgiganten, egentligen. Just det. Men Caroline köpte ju sin nya telefon. Det var ju fan några dagar sedan. Ja, på nio år. Det är väl en vecka sedan. Men hon har inte vänster. Inte fått sitt simkort att fungera. Snäkt, det där hade aldrig hänt med en Google Pixel. Jo, det är ju inte telefonen i sig som det är fel på. Det är ju simkortet och Tele2 som inte gör sitt jobb riktigt. Fan, jag ska snart utomlands igen. Ja. Jävlar. Det är typ 2 veckor kvar. Ja. Då ska jag till Alperna och åka skidor. Ja, fy fan vad roligt. Med Google Pixel. Jag kommer att tänka på dem nu när vi snackar. Så tänkte Nej, vad roligt för dig. Jag vill se mycket videos och bilder och sådär. Men jävlar. Jag hade varit i Alperna. Fan, jag är sån jävla nob på skidor, så ska man till Alperna liksom. Ja. Fan.
Ja, men det är bara att ta det försiktigt och lugnt så ska ja, det nog gå bra. Jag hoppas att det finns en annan noob där också då. Jag vet inte om John Olsson ska med. Men han är väl proffs på den här skiten? Ja, det är väl hans sport höll jag på att säga. Aha. Det han gör. Kanske kan få så här bli coachad av John Olsson. Ja, det hade ju varit, det hade någonting. Varit något. Ja. När jag ska bli bra på någonting så tar jag alltid in bra coaches. Så här goatade människor inom den kategorin. Då känns det ändå som att man är rätt där. Ja, ja, verkligen. Det var inget. Jag har alltid velat åka någonstans. Aha. Där man åker skidor flera dagar i rad. Aha. Det känns som att det är många som gör så. De åker till typ så här till Frankrike, du vet, och åker skidor typ en hel helg eller en weekend eller en vecka menar jag. Ja. Men det kan man göra i Sverige också. Jag ser ju fram emot när Neo blir lite större. Ja. För jag kommer vilja åka på skidsemestrar varje år. Ja. Jag tycker det är en bra grej att lära sig att åka skidor. Det är roligt också. Fy fan, ja, vad roligt. Och förstå vad mysigt, då kan vi åka en hel vecka till Sälen och hyra en stuga, ta med vovarna, grilla korv i backen. Alltså, vad mysigt. Det är typ den bästa semestern. Vi brukade alltid åka på så här skidsemestrar varje år, hela familjen. Skidsemester. Ja. Åh, alltså jag älskar att vara förälder med dig. Jag också. Jag har så mycket nice att se fram emot. Ja, det har vi. Det har vi som verkligen. Det här nu med skidor. Vi åkte ju alltid ett gäng, så vi var ju typ 3 familjer eller 4 som åkte varje år. Och då hade vi ju, alla de hade ju barn i samma ålder också. Och det var svinkul som barn att man åkte ut med sina kompisar och åkte skidor och allting. Och sen på kvällarna så brukade vi, för vi hyrde lägenheter då, varje familj hyrde varsin lägenhet. Och då var det typ varje kväll så var det någon av familjerna som lagade mat till alla andra. Så att vi gick över och åt tillsammans allihopa och vi gick ut och åt. Och vi åkte, nice gemenskap. Det finns, vi åkte till Stöten och det finns ett litet badhus. Så att en dag åkte vi och bada och sådär. Jätteroligt faktiskt. Vet du, det finns nu en trend på TikTok. Ja. Som är att man utnyttjar AI till att skapa bilder. Aha. Kan du rita mig en bild som är 100 kronors lunch eller middag? Så kanske ligger en korv där med någon läsk eller någonting. Sen så fortsätter man. Man vill ju bara trappa upp. Aha. Kan du rita mig en bild på 1000 kronors lunch? Aha. Så kanske det är lite mer maxat. Det börjar komma in lite kräftor och såna här grejer. Mm. Kan du rita mig en lunch på 10 000 kronor? Du vet, då börjar liksom hela omgivningen förändras. Inte bara maten. Ja. De sitter liksom plötsligt i en jävla akvariumskit. Allt ser bara så maxat ut. Och så fortsätter de så här. 100 000, 1 miljon. Och sen bara, kan du rita med någonting som inte går att värdera med pengar? Alltså en måltid. Ja. Och då är det basic i ett vardagsrum. Ja. Men det är så här familjen. Alla är glada med barn. Ja. Och allt. Och det är så här, in nailar den där. För jag bara så att det där är. Ja. Det är det som, det är ovärderligt. Ja. Att sitta där med sina barn eller med familjemedlemmar och alla skrattar och... Mm. Vilken fin grej. Ja, jag gillar det där. Ja, jag också. In nailar den där. Ja, verkligen. Det är så sant, för man kan aldrig betala för en känsla. Alltså inom en själv så där, på det sättet. Klart man kan betala för upplevelser och sådär, men du måste ha rätt känsla i kroppen hur fint eller underbart det är när det du ser och upplever. Ja. Jag snackade med Caroline igår om nu när vi ska köpa hus, att jag hade velat göra liksom en hemlig bunker under huset som inte finns på ritningarna och sånt. Ja. Men då sa Caroline direkt bara, nej, det går inte. Man behöver ha någon jävla byggtillstånd eller något. Alltså, det går ju såklart att bygga en bunker, det tror jag. Men man behöver bygglov, tror jag. Och då kommer det vara med i ritningarna sen? Ja, det lär det vara. Eller man för fan, måste jag vill ha så hemligt, hemligt. Ja, sen jag ifall vill också man säljer av huset någon gång. Ja, då får bara de veta. Kommer mäklarna in och bara så här, man visar inte ens mäklaren. Men de som köper huset och bara, kolla, we got a secret for you. Så är det maxad bunker. Ja, alltså jag tror ju säkert, kan man ju bygga. Men jag tror det blir jobbigt. Man måste gå lagligt igen. Jag tror det blir jobbigt om det är att det kommer fram att man har byggt en grej på gården. Liksom. Ja. Men jag vill verkligen ha en bunker för oroliga tider. Det skulle kännas tryggt bara, även om den kommer ju garanterat aldrig behöva användas. Men det skulle kännas skönt att veta att man har den på gården om det skulle behövas. Men nice ändå, bara hänga åt annars. Eller hur? Det är lite sån här...
Man cave nästan. Oh, han är nöjd. Han är så fin. Tänk när vi gick igenom den här avdelningen när jag var gravid. Ja. Och jag bara, åh, tänk när vi kan gå och handla här och vi har en bebis. Och nu har vi det. Alltså. Men här är lite barnsängar då. Förstå vad mysigt hjärtat när han är tillräckligt stor och kunna gå här själv och bara, åh, Ikea, vad roligt. Typ. Ja, så vad tänker du för säng? Den här kanske, så att han inte ramlar ut. Nej, älskling. Det där är ju riktiga sängar för typ så barn kanske som är 5 till 7 år. Men fan, har de en sån här små... Ja, du tänker sån. Ja, spjällsängar är det vi ska ha. Den var nice. Exakt. Den... Känns jag måste nästan... kolla ifall den är hållbar. Ja, jag tyckte den såg så där ut, ja. Ja. Jag gillade inte riktigt att det var... Så här, alltså att de har blandat. Jag hade antingen nej, velat haft det här. Och sen tyckte jag att den här såg ganska be ut. Plastväggen. Nej, men kolla. Det här är ett skötbord ju. Ja. Hur fan vad nice att ha ett skötbord hemma. Ja, jag vet. Och sen har här har vi också en hjärtat. Men det var inte så mycket utbud ändå. Nej, de har typ... Det var liksom 4 stycken sängar. Ja, nej, alltså jag tyckte den här var jättefin. Men den kostade inte så mycket ändå. 9,95. Ja. För den där fula där borta kostar 2,5. Varför gör den det för? Är den mer stabil kanske? Alltså det enda jag reagerar på, jag vet inte om det ska vara så, men det är att det är så här träplankor på allting. Nej, vi har ju för fan stolarna här bredvid också. Jag tänkte inte ens på det. Nej. Tänkte du på det? Ja, men jag tänkte, jag vill inte ta ditt fokus från barnsängarna. Så jag säger inget tills vi har kollat klart på det här. Men det verkar vara så på alla sängar. Vad alltså, tyckte du? Jag tycker den här såg fetast ut av alla dem. Jag tycker den var finast. Ja, för jag gillar djupet i den också. Så att han kan stå där inne sen. Jaha, men älskling, det kan han göra i alla jaha sängar. Ja, man kan sänka dem typ, eller? Precis. Eller är jag helt ute och cyklar? Den här är ändå... Bra. De har madrasser också. Den ju är väldigt alltså, tunn skulle jag säga. Alltså, det är nästan som att... Så här... Ja, men då behöver vi inte ha... Vi behöver inte köpa den här hjärtat. Nej, så ska han få kudde? Han sover ju utan kudde nu. Ja, jag tror att de sover utan kudde och täcket fram tills de är 1 år. Jaha. Nästan. Någonting sånt. Att de inte behöver det innan. För jag tänkte ibland så här, när jag softar med honom i sängen... Mm. Då lägger jag honom på en kudde så, här, så att han har huvudet som mig på en kudde. Så ligger vi bredvid varandra. Ja, jag brukar också ligga som med honom. Men jag tror inte de ska ha, om jag inte minns fel, så är det någonting med nacken eller något sånt. Nej, där. Så att de ska ja, helst inte det ha det. Men de, så att det räcker med filt fram tills dess. Men vi tar den här då. Jag gillar de här skydden också, spjällsängsskydden. För det är som en liten, man liksom lägger i den först så här. Och sen exakt lägger man madrassen i. Jag vet inte om vi får plats med en sån här stor säng. Tror du inte? Jag vet inte. Vi har inte ens mätt hemma. Nej. Men vi får alltid plats på ett eller annat sätt. Vi kan alltid flytta in sängen lite närmare på något ja, sätt. Ja, jag funderade på också om man kan ändra sitsen på någon vänster. Vad tänker du? Ja, men när han blir lite större så han får plats och sådär. Undrar om det är en sån där Otto har. Nej. Eller om man ska köpa en stocke. Stocke? Ja. Vad är det? Är det ett märke? Ja, jag tror det kanske var en sån Otto satt i. Ja. Sen tar vi en sån här madrass som heter Krummelur. Den som fanns där borta på visning, det var ju en pelleplutt. Och den känns lite... Nej. Man vill ju att han ska sova skönt. Ja, det ska vara liksom... Nu ska vi göra det riktigt gosigt i ja hans säng. Och fixa ordentligt. Men jag ville nog nästan köpa sånt här madrassskydd också. Men det ser inte ut att finnas i de måtten vi... Vem kysste Törnrosa? Så hon vaknade ur sin långa sömn. Nej, prinsen. Du kollade på svaret här innan? Eller? Nej. Nej? Du visste? Ja. Vad fan? Det är ju Törnrosa. Hon stack ju sig på en sån här som man väver. Jaha. Spindväv eller vad det heter. Varför kan du och det här? Sen hamnade hon i... Det här är jätterandom fråga. Alltså, vem kysste Törnrosa? Vem fan är Törnrosa? Är det någon sån här sagor som man ja, läser för barn? Nej, men det finns ju på film också. Typ som Snövit och Sjöberg. Ja. Jaha. Ikea-mat. Var det Caroline Johansson här? Ja, det stämmer bra. Tackar, tackar. Skål. Skål. För att ta en pommes. Självklart. Du, det här känns som att varenda person gör det. Nej, men om jag beställer någonting som inte har pommes och du beställer pommes. Mm. Det känns som att alla på den här jorden...
tar ändå en pommes och bara så här smakar. Mm. Det går inte att inte göra det. Nej. Jag tänker vi kör en dagens fråga då. Ja, ah, nice. Har ni hört talas om sovande barn? Det hade kanske varit värt ett försök. Vi körde med vår dotter från att ha ammat till sömns i 7-8 månader till att somna självständigt i egen säng vid 8 månader. Det var jävligt tufft i 2-3 veckor, men det gick också värt det. Med vänlig hälsning, Emily. E-M-E-L-Y. Och jävlar vilken stavning. Ah, nice. Ja, nice. Ah, verkligen. Sovande barn, har du kollat på vad det är? Nej. Inte heller. Det har jag inte. Men sen var ju vi faktiskt, vi snackade ju lite med våran barnsjukskötare idag. Då ställde hon lite frågor som jag tyckte ändå var nice. Så här, varför vill ni att han bara ska somna själv? Och varför känner ni att ni behöver, inte så här, det är klart man ska ha rutiner, men just det här att han ska sova ensam i sin säng och sådär. Varför vi känner att det är så viktigt typ. Mm. Och som hon sa, att det är bra att diskutera igenom det i och med att jag absolut inte klarar av det här med hur han ska somna och att han ska behöva vara ledsen och sådär. Och hon menade ju på att även om det är en rutin de har att sova på ett visst sätt och att de inte vet något annat, när de blir ledsna så behöver de ju sina föräldrar. Mm. Det är det de skriker på, att de vill ha oss nära. Och det är där jag också är lite så här, ska man behöva både må dåligt själv och han på att man, för att man ska få in en ny rutin typ när han är så, alltså förstår du vad jag menar? Hon sa, hon rekommenderade också så här, du kan ju gå hemifrån. Ja, hon så bara, att du får gå hemifrån när vi ska natta. Ja, om, för att inte ta till bröstet, ja. Det var det hon menade. För att inte han ska gossa med bröstet. För hon höll ju med såklart att så här, ja, du har du slutat amma så är det ju klart att du inte ska behöva ha honom sovandes för ditt bröst för att han ska somna varje natt. Mm. Och nu när vi köper spjälsäng och försöker få honom att somna i den och sådär. Kanske gör någonting. Kanske, ja, vi får se. Jag hoppas han är nöjd då. Mm. Den här avdelningen gillar du. Ja. Det här är din favoritavdelning, va? Ja, här kan jag gå länge, länge. Jag tror inte det är värt att göra det först vi har köpt hus. Alltså, att man har lite större kök och vi har väldigt lite plats nu i köket och sådär. Ja, sant. Så att jag känner att det du typ inte är kul. Du tänker retoriskt. Att... Okej, okay, ja. Ja, vi började gå, bara snacka, hänga lite. Sen kom jag på att, just det, vi har ju en sån här vagn här borta. Jag är ju på att glömma den nu igen. Här har vi pärlan. Jag tänkte, jag bara, fan, det känns lite för enkelt att gå runt här. Men jag tyckte också jag kände, så jag bara, fick vi med kamera? Ja. Fick vi med väska? Ja. Och sen bara, nej men, jag måste sluta, vi har inte glömt någonting. Och sen kommer du bara, jag tror jag glömde vagnen. Jag bara, ja, det gjorde vi. Har någon vaknat? Ja. Har du vaknat? I alla fall så har vi ändå genom hela bilresan, ja. IKEA och matstunden. Ja, men det, du är välkommen tillbaka. Jag tror han hörde White Noise Premium här inne. Ja, jag misstänker också att det var det. En vanlig kudde. Ja, men du inte har det. Alltså grejen är, jag har ju faktiskt inte hittat min kudde än. Jag beställde ju hem för några månader sedan från Amazon. Mm. Men alltså, nej. Jag gillar inte dem. Nej. Jag tycker de tar plats och de är hårda. Och det är liksom... Men kolla, här står det. Hjälper det att stå som en stock? Ergonomiska kuddar. Kan det här vara något? Men det är ju samma grej som de andra. För jag vill ju att kudden ska typ ha ett hål under sig. Förstår du? Så att man kan stoppa in handen. Men det kan man väl ändå göra. Jag gillar ju inte såna här kuddar. Men det står ju, hjälper det att sova som en stock. Ja. Det känns som att den också är hård. Vad sa du? Det känns som att den också är hård, tycker jag. Nej, den var väldigt mjuk. Men det känns som att de här kan bli fett varma. Ja. De andas liksom inte. Det här var hårt. Jag tycker personligen om såna här kuddar som är fake dun. Som känns som dun fast det inte är dun. Ska se, typ lite såna här kuddar gillar jag. Inte den, den gillar jag inte. Det ska inte vara bomull. Jag gillar på såna här när vi åker på så här, du vet, fin hotell typ. Mm. Jag fattar inte vart de köper sina kuddar. Men tror du inte att det är lite så att de blir sköna bara för att man det är hotell. Ett hotell? Ja. Ja, kanske. Typ en sån här. Det här älskar jag. Ja, den här var nice. Går det bra? Hej, killen! Hej! Hello, baby. Nej.
Do you want to join me? Fan, han gubben kollade hit. Han gick ju precis framför när jag gjorde så här. Jag bara, fuck it, jag kan inte avbryta nu. Jag fortsätter. Han tittar på sig som var så här. Och sen när han var precis bredvid här, du bara, hello baby. Och han bara, vad fan. Var det en stjärn? Alltså vet du, älskling. Vad nice med en gren så här. Det var jättemysigt. Just. Det skulle jag kunna tänka mig att ha i. Då får vi gå in i skogen och rycka någon fet. Ja. Jag, alltså jag skulle älska att rycka bort en gren i skogen typ. Ja, det kan jag tänka mig. Men det känns som att det kan vara ganska mycket djur som följer med in. Ja, ah, bakterier. Så att jag tror att man kanske köper en plast. Ah, eller att man köper en som redan är liksom impregnerad eller vad det heter. Ah. Att det är riktigt trä. Jag hade faktiskt verkligen velat ha många kuddar i sängen. Såna här kuddar. Som ja, jag tycker det ser trevligt ut. Ja. Ja, vill du kanske upp? Vill du upp i famnen en stund? För du har suttit ner ganska länge nu. Jag tror jag kanske ska ta upp han en liten stund. Ja. Så att han får. Vill du ha den? Mm. Oh, ska vi sträcka på kroppen lite här? Ska vi sträcka? Vart hamnar vi? Vart hamnar vi? Du behöver tänka också på när du köper blommor nu. Att det ska vara en blomma som inte behöver allt för mycket dagsljus. För vi har ju inte så mycket ljus där inne. Nej. Så det behöver vara en vi bra. Vi får dra till blomsterlandet ändå. Ah, men då är vi klara. Det här blev det att köpa. Ja, för att vi ska hämta ut sängen. Ja. Ja. Fan vad nice det där ser ut. Ser ut som en riktig morsa nu. Ja. Ja, jag är ju en riktig morsa. Ja, men du fattar vad jag menar. Ja. Det är så gosigt. 10. Mm. Det är den här. Ah. Spjällsängen. Sundvik. Sundvik. Eller var det smågöra vi skulle ha, va? Vänta, jag måste kolla. Är det här fack 11? Det här är fack 11. För kolla. Fack 10. Men den kostar 1495. Och det här kostar 1495. Den här kostar 1795. Ja, för det här var väl den andra spjällsängen. Men vad gör den på fack 10 då? Det är ju fel. Ja. Eller du, det kanske är att fack 11 är den där. För den här sitter ihop. Det känns som att. Det här är fack 9. Ja, exakt. Så det är den här då? Den här är fack 10. Ja. Vilken tur att vi kollar. Ta det helt fel fack. Liksom. Ja, helt fel säng. Vi ska få en säng, älskling. Ja! Vi ska få en säng. Kanske ska jag lägga den. Kanske behöver en annan vagn. Nej då. Tänk om den där glider av hjärtat. Nej då. Aj, aj, aj. Flyger du? Ja. Ja. Så då har vi ju. För jag tänkte inte ens på att vi inte kommer kunna fälla sätena. Alltså vi kan ju fälla ena sidan. Ja. Men där ska ju jag sitta med honom egentligen. Exakt. Och det går ju inte. Ja, vi tänkte inte till riktigt. Jävlar vad vi inte tänkte. Nej. För då kommer inte barnvagnen in om vi har den här inne. Jo, men vi kan lägga barnvagnen i framsätet. Ja. Kan vi göra. Om vi får in den här, men jag är osäker på om den går in. Vi provar. Vi får testa. Vi lyckades. Det blev att tränga in barnvagnen där framme. Och sängen fick liksom, CJ fick sitta där bak. Så här som en liten tant. Men vi fick till det. Fy fan vad nice. Nu är det bara att bära in här. Och Caroline som jag ser jobbar redan här. Jag skulle bara parkera om bilen. Men hon kör på för fullt. Ah, det var ett fett. Jävlar vad du sätter på. Ja, de andra är där. Ja. Jag tänkte jag skulle spara oss lite tid. Vet ni vad det är dags för idag? Idag ska jag vinna priset. En så här inofficiell eller unofficial pris Oscar. Jag ska skådespela som in i helvete. Det är ju japansk tema. Den maten är ju riktigt svår att laga. Så jag känner inte att jag pallar liksom ge mig in på det just idag. Jag behöver lite mer förberedelse. Så jag tänker att jag ska försöka göra det här snyggt, smidigt. Jag ska gå till Coop också. Eller åka till Coop. Och köpa ingredienser som kanske passar. Men sen ska jag åka till hennes favorit, så här, japan restaurang. Och beställa. Och sen typ
låtsas som att jag har lagat det. Jag ska, du vet, alltså låtsas laga och... Nej, jag vet inte fan hur det här blir, men jag ska försöka få en Oscar idag. Så får ni bedöma i kommentarerna om jag fick den eller inte. Och varför jag säger Oscars också, det är för att det är noll förberedelse. Jag vet inte ens vad jag ska beställa. Jag har ingen aning, så att det kommer börja här och nu. Allt är bara freestyle. Vi får se om hon går på det eller om hon inte går på det. Första steget blir ju nu här. Jag ska spela in min skärm också så ni kan hänga med. Så jag är inne på en restaurang. Asiatisk, alltså japansk, men det är asiatiskt. Jag kommer inte säga att det är samma sak. Men, de har ju sushi och det är japanskt i alla fall. Och jag vet inte fan hur mycket tiki-taka jag kan göra med sushi. Vart fan är det menyn då? Säg inte att de ska be mig ladda ner någon app nu. Nej, okej. Okay. Så, vi har ju den här bibimbap eller vad det heter. Det vet jag är japanskt. Alltså grejen är, sushi blir otroligt svårt att liksom fejka. För jag kommer inte göra någon sån här mix sushi, för det kommer hon fatta liksom. Men sen de här makis, de här rullarna. Den blir väldigt svårt att finta med för att de ser ju så jävla... Kan man inte zooma in eller? Åh jävlar, nu la jag till den. Ni ser ju hur de ser ut. Aldrig att jag kan göra det där hemma liksom på så kort tid. För det ska vara lite en så här 20-30 minuter. Jag får typ låtsas bara i köket. Såna här hade jag kunnat gjort. Grejen är att CJ gillar inte riktigt lax. Hon gillar den halstrad och jag kan ju liksom inte halstra från ingenstans. Måste ha en eld... Fan heter de? Fireflamer. Hennes favoritmaträtt här är ju halloumi poke bowl. Problemet med den här, det är att hon älskar när halloumin är typ precis gjord. Och jag vet att om jag beställer och håller på att låtsas och sånt, så kommer halloumin hinna bli kall. Jag kanske har en lösning. Jag tar, men då kommer jag behöva ta en likadan. För att jag kommer inte laga två olika maträtter till oss. Jag lagar lite sushi också under tiden. Jag kan ju förmodligen ta ut halloumin och lägga den i ugnen så länge så att den håller sig varm. Wow, jag har lösningen. Halloumi bowl blir det. Oj, oj, oj. Utan koriander. Viktigt som in i helvete, för koriander smakar riktigt anal. Sobivan Arena. Tjena, jag tänkte beställa lite take away eller vad det heter. Absolut. Två stycken halloumi bowl utan koriander. Ja, då har det varit ungefär en kvart, 10 minuter. Perfekt, tack. Hörde ni vilken jävla alfa-röst jag hade? Jag har slipat på den. För att få det här att se ut så legit som möjligt så behöver jag ju köpa halloumi. Det behöver jag göra. Jag behöver faktiskt steka upp lite halloumi också så det ska se äkta ut. Jag behöver skära upp lite avokado. Det ska stå avokado framme. Jag kommer inte kunna prata om det här när jag väl lagar, så jag tänker högt nu. För att jag kommer ju snacka om massa annat. Som att jag tillagar någonting och man ska prata i koder. Ni har ju sett alla våra 7:30 och sånt. Jag köper nog en extra ingrediens. För annars så kommer det avslöja. Som kommer bara, vad fan, det här är ju exakt som Sobi. Hon kommer veta det. Men inte om jag har lagt till en extra ingrediens. Vilket skulle kunna vara typ cashewnötter. Jag tror att vi har det hemma. Jag hoppas vi har det hemma. Annars får jag freestyla och lägga typ någon... Ja, tänkte säga marsan, men det blir lite too much. Jag ska inte lägga något sånt. Fontana. Det här blir bra. Vi tar två sådana. CJ sa att hon var sugen på lite lösgodis också. Så jag tänker att jag kommer plocka lite sånt också som efterrätt. Det gör fan lite ont i mig att lägga ner lakrits. Lite choklad i den också. Nej, men utbudet är ju inte det bästa här på Coop. Men bara det finns lite lakrits så blir hon nöjd. Chef Mitkus är hemma igen. Och idag slår vi på stort. Dagens maträtt i alla fall. Det är ingenting som kommer vara jättekomplicerat. Det här borde ändå gå på 20 minuter. Det är ganska fort tror jag. Det enda som tar tid det är ju att steka. CJ är väldigt hungrig. Jag är väldigt hungrig också. Gör vi en enkel... analys. Skära det här i kuber. Det här blir nog bra, ska vi se. Men jag kanske inte ska köra kuber. Jag kanske ska köra lite så här. Japp.
Perfekt. Jag har faktiskt aldrig gjort den här maträtten förut. Men jag tänkte alltid så här, det här kan inte vara så svårt att göra ändå. Så jag har faktiskt inte kollat på någon Michelin-recept idag. Jag kör bara lite på känsla. Får se hur det går. Men man har ju kanske utvecklats lite i matlagningen nu. För att man har ju lagat en del svåra grejer. Då har vi mycket olivolja. Så. Jag tror stekpannan är varm nu. Så vi kan ju egentligen bara köra igång. Så. Det här vet jag faktiskt att hon älskar. Så att det här kommer ju gå hem. Om jag får till den rätt. Den här grejen. Oj. Det här, det finns så många olika tekniker på hur man kan skära den här. Man kan verkligen skära den på 1000 olika sätt. Eller hur man får ut den här. Jag gillar en risky metod. Nej, jag gillar inte den. Jag vågar fan inte. Jag har redan varit med om att jag kuttar mig själv i handen. Då kan man se här hur på ett ungefär. Okej. Det är lite så. Och då gör man en liten liknande typ. Så. Kanske så. Och så. Men det här är liksom för... Egentligen, det är bara lite så att slänga ihop grejer här. Så. Det här kan vara det tuffa faktiskt. I det hela. Så man hackar allt det här. Nu ser jag att min teknik har blivit lite bättre ändå. Ändå godkänt, eller? Jag var lite tveksam först, men det känns faktiskt bättre. Och det här är någonting... Ja, nu ska jag se om jag lyckas med det här. Men det här är verkligen någonting... Ja, jag kanske inte ska prata för tid. Det jag ville säga i alla fall. Det här är någonting ni också skulle kunna göra hemma. Ifall jag lyckas då. Det är kul att man säger innan man ens är klar. Ja, kinötter. Ja, det hade vi. Så. Jag är lite så här fundersam om man ska ha parmesan på det här. För jag tänkte att det kanske funkar. Men det kanske kommer krocka med det här. Att det liksom inte går ihop. Då ska det här se ut så. Jag tänker att jag kommer krossa de här nu cashewnötterna. Så att det ser ännu bättre ut. Jag skulle bara göra det i handen så här, ser ni? Så, man kan ju ta en kniv och hacka, men jag föredrar ju bara handkross. Och så smular man över precis typ sådär. Jag tror att jag nästan är klar då. Du får komma hit och blunda. Och jag tänker eftersom jag har bytt vinkel nu för idag, så... Ska du såklart få sitta med din snygg sida. Så då får du ta första platsen här. Och kolla inte förrän okay. Jag har fixat allting här. Vad gullig som tänker på mig med min snygg sida också. Jag ska säga fan att jag blev jävligt nöjd idag. Det ser jävligt bra ut. Fan, jag glömde läsken. En sekund. Jag vet inte vad det är för läsk. Men jag kan gissa. Ja, får du gissa? Ja, Fanta Raspberry. Det kan det vara kanske. Okej, okay. Varsågod och kolla. Ja, det är... Men, nej, vänta nu lite. Vadå? Tror du att du kan lura mig, hjärtat? Va? Ja, du tror du kan lura mig. Vad du lurar dig? Det här är Sobi. Nej. Jo, det är Sobi. Det här är inte alls. Jag har ju för fan stått och lagat. Skojar du med mig? Det är Sobi. Är det Sobi? Du har köpt Sobi. Nej, nej, nej. Smaka. Men du har... Vad du försöker lura mig. Sobi? Ja. Jag tar det som en komplimang då. Jag försökte, jag kollade på deras meny som så här referens. Hela tiden. Nej, du har gjort det själv. Nej, har du gjort det? Ja, ja. Kan du lova? Men vi smakar och så får vi se i så fall. För att det är det som väl avgör i så fall. Det här är Sobi. Du har försökt att spicea upp det med lite parmesan. Nej, på. Prova. Nej, så kolla. Jag har för fan mer om du vill ha. Jag kan göra det framför dig om du vill. Oj. Det är Sobi. Sobi?
Pappa har sagt så mycket till oss. Fan! Absolut 10 av 10 älskling innan jag ens har smakat. Jag behövde bara smaka på gurkan, för de lägger ju in den, vet du. Jaha. Den är ju liksom kimi någonting sånt där. Ja. Så att jag tänkte, jag tar en gurkbit, då vet jag om han har liksom, ja. Om han försöker lura mig här. Nej, jag kände det nu. Jag kanske inte skulle tagit det här just. Men gud, men jag blir jätteglad. Har du köpt mer halloumi? Eller? Jo. Det har du gjort. Men det där skulle vara lite som så här, så att det ser ut som att jag har lagat det. Du köpte alltså grejer för att lura mig till att du har stått och lagat det här. Ja. På 20 minuter. Vadå? Hon sa ju, ja, jag ringde och hon bara, du kan komma och hämta om en kvart 20 minuter. Men de är ju proffskockarna. Inget illa menat älskling, men de har ju, alltså, de har ju färdig kokat ris och liksom. Mm. Men jag blir superglad, och vad roligt att du har lagt upp det också i tallrik. Mm. Det ser ut som när man är på Sobi, det här. De har ju typ nästan såna tallrikar också. Mm. Men en fråga, tog du med någon soja? Just det. Du gjorde det? Det gjorde jag faktiskt. Ja. Vad rolig du är. Du trodde inte att jag skulle märka. Jag hoppades inte. Eller jag ville se. Jag vet att du är smart. Men jag ville se om jag kunde fool you. Men en fråga. Mm. Varför la du parmesan på? Jag tänkte så här, en extra ingrediens som skulle bli så här, aha, det kanske inte är Sobi. Men du skulle ju... Okej. Okay. Förstår du? Ja. För att jag fick ju nästan... Du tänkte bara, oh, shit, det är ju parmesan på dock. Nej, det var, alltså, jag tänkte ju att du bara hade toppat med det, ja. Tänkte jag. Men sen när jag tittade över där och såg att det låg halloumi och avokado, då blev jag lite tveksam. Därför jag ville att du skulle sitta här. Jaha. Så att du såg också. Ja, men jag hade ju kunnat sitta på den här, jag sitter ju i soffan på den här sidan hela tiden. Det spelar ingen roll. Vadå? Jag kan ju sitta på min fulsida, menar jag. Nej, men jag tänkte inte på snygg eller fulsida. Det var en misdirection. Jag ville att du skulle se... De här grejerna står framme. Mm-hmm, ja. Mm, mm. Nu fattar jag. Mm. Det gick inte hela vägen. Men det var ändå en 10 poäng. Ja. Du är så, alltså, du är så rolig. Du är så påhittig. Tänkte borsta tänderna nu. Och så blir det läggdags. Och jag har faktiskt sett väldigt många som har skrivit till mig nu. Och det är inte så jättekul att läsa faktiskt. Men jag får rycka upp mig själv. Det är att det är januari. Det känns som att tiden bara sprang och januari, det innebär ju att jag ska boka en tandläkartid och rycka en tand. Jag skulle fixa hela min käft typ, för att jag håller på, eller jag har typ tandlossning eller tandlösning eller vad det heter. Jag ska ringa dem, inte imorgon, men i övermorgon. Jag behöver en dag emellan i alla fall. Jag kan inte bara... jag ska göra det. Och sen får vi se kanske att jag kan ta en tandläkartid efter att jag har varit i Alperna. Så att jag inte åker till Alperna helt fakt i munnen och grejer. Jag vet inte hur det ser ut i en sån procedur ifall man blir fakt och jag måste ligga hemma och ha feber. Alltså jag har ingen aning hur det där funkar, men det såg ut att jag kommer behöva göra väldigt mycket i min mun. Så tack för påminnelsen i alla fall, och jag ska se till att det här blir av nu. Jag har skjutit på det alldeles för länge och jag får helt enkelt bita ihop. Och sen så är det bortglömt. Jag kommer tacka mig själv efter och bara, för fan vad nice att jag gjorde det. Jag vet att det funkar ju så. Ja, exakt. Jag ska bara bearbeta det i natt och sen i övermorgon så drar jag ett samtal. Och bokar en fucking tid. Så med det sagt hörni, tack för att ni kollade idag och vi ses snart igen.